Jag får nog jobba det. Jag gjorde det med att det är bättre. Om man inbillar sig att man följer igenom. Jag får inte svettas. Om att manuellt markerar då. Ja, men vet du vad bieffekten var? Vaknade vid 11:30. Men det hände. Alltså jag andra var bra och när jag vaknade så att jag var jättepigg och alert och började diska och så ingenting av det här. Och så undrade jag, vad fan var det? Vad hände så? Och sen dagen efter när jag tog min vanliga då. Då kände jag ju, fan, vilken liten kund. Ja, men här står det redan än. Går och går. Passa. Fy fan. Jävligt dåligt. Internationella brukardagen då, som Stockholms brukarförening anordnar den här ceremonin. Och det är en dag då som brukarföreningar över hela jorden uppmärksammar. Så att det är inte bara vi som står och kommer ihåg våra döda kompisar idag. Tidigare så har vi alltid brukat prata liksom om svensk narkotikapolitik, om hur den skördar liv. Och idag tänkte vi faktiskt göra på ett annat sätt. Vi tänkte fokusera på de som vi saknar istället. Säga några ord om dem. Och bara hos oss nere i klubben, Stockholmsföreningen, så har vi förlorat 2 medarbetare det här året. Och då börjar jag med att säga någonting om Resa, som jobbade hos oss i ett par år. Som jag vet att många hade svårt att komma överens om, men jag såg andra sidor hos honom också. Jag vet att han hade 2 tonårspojkar som han inte fick träffa. Jag vet hur det plågade honom. Jag såg honom sitta och följa dem på Facebook. Och jag glömmer faktiskt aldrig hans ansiktsuttryck. Mm. När han tittade på sina pojkar utan att ha möjlighet att kontakta dem. Sen dog hans mamma för 2 år sedan och då rasade allt för honom. Nu får jag avbryta. Ny flickvän hade han som sket igen. Det slutade med att han skrevs ut ifrån metadonbehandling. Och några dagar innan han skulle kastas ut ifrån sin träningslägenhet så hittade de honom död i en överdos. Så jag skulle vilja bara önska Resa vart han nu än är. Alltså att han vilar i fri. En god resa. Ja. Det här var dåligt. Och så skicka ordet vidare då till nästa person som kanske har någonting att säga om någon död vän. Och så tänkte jag att vi avslutar, för vi har en diakon från Klara kyrka här som avslutar med en liten bön. Jag är volontär så jag är inte anställd. Avsluta med en liten bön för dem som inte längre finns med oss. Får jag bara säga. Och jag tänker då på ett ögonblick på Susi Beltnis, en omtyckt medarbetare under ett antal månader hos oss i Globen. Av besökarna som har gått bort under den tiden jag har jobbat här tänker jag väl mest på Maxim och Sven. Det är väl de jag mest hade kontakt med. Och får jag önska att de vilar i frid. Tackar. Nästa man. Jag får säga en sak också. Det var som är viktigt med den här dagen också. Till skillnad från alla andra sådana här dagar som 1 november när det är en dag för att minnas narkotikans offer. Så har vi liksom en helt annan inställning till det här som Kicki faktiskt förklarar bättre än mig. För nu tappade jag bort det, vad det vi brukar säga som motsatsen till det. Alltså det här, för oss är ju inte det här ett led i kriget mot narkotikan. Utan det är ju, vi är ju brukare liksom och vi... Det här, vi minns våra döda vänner. Alltså det är våran dag vi minns våra döda vänner. Det här ingår inte som ett led i kriget mot narkotikan. Alltså, det har inga sådana undertoner. Och vi ser ju inte då att narkotikan är det som egentligen dödar oss. Va? Utan det är ju det samhälle som vi faktiskt har tvingats in i och leva under. För jag menar, vi brukar ta Erin i London som går en gång i veckan på apoteket och hämta heroin.
Och hon jobbar och sitter i FN och på möten om hepatit C och HIV. Och, ja, hon har ett jättebra liv. Och ändå tar heroin 3 gånger om dagen. Så, men hade hon varit tvungen att göra det på gatan så hade ju hennes liv kanske... Vi hade stått här idag och pratat med henne. Parentes. Thomas. Nej, jag har ju... Det är många att tänka på. Jag kan inte nämna någon. Eller vill inte nämna någon. Det är så enormt många. Vi satt på avgiftningen för några år sedan, jag och Johnny, som är död för han, ja, av en överdos. Och bara på ja, några minuter tror jag vi var uppe i 50-60 man tillsammans, så där som vi nämnde. Och det var bara en bråkdel ändå. Du är en av överlevarna. Ja. Vi träffades för 20 år sedan, ja. När jag jobbade på det. Ja, det är inte av skicklighet, det kan jag garantera. Men det är ju ren tur att man står här. Men jag ägnar en tanke åt alla våra vänner. Även vad man tycker om svensk politik som Kicken nämnde, så kan vi också skänka en tanke åt våra kamrater i Kabul. Som alltså har, ja, det är inte ett liv, det är något annat de lever. Mm. Där polisen kommer på kvällarna och bara misshandlar dem för nöjes skull och sätter en kula i knät på dem för nöjes skull. Så att jag vet inte, vi har det rätt bra i Sverige. Det finns bra och dåligt. Ja. Bra och dåligt överallt. Jag säger lite som du, Thomas, det är så väldigt många som har gått bort. Jag har jobbat 26 år här uppe. I Stockholm och på Söder. Var? På Söder, på olika ställen. Mm. Men jag tänker väldigt speciellt på Gösta Reuter, som jag har gått kontaktperson mot. Just det, ja. Mm, det gick väldigt snabbt och han fick lång inflammation och inflammation i hela kroppen. Han dog ett par år sedan. Yeah. Det händer ju, det är ju flera som dör varje år som man känner. Och man har haft kontakt med, och är man kontaktperson så får man en djupare kontakt också. Jag tycker det är rätt läskigt där man, just hur jag själv reagerar när kamrater i vår bransch går bort jämfört med någon annan som man känner i vänskapskretsen som inte är narkoman. Och det tar jag mycket, mycket hårdare än därför att vi alla som håller på vet vad vi latsar med. Vi vet ju det. Så att det är hela tiden kalkylerad risk om man blandar piller och... Alltså jag tänker, ja. Jag tänker ta mig friheten också och säga några ord om Beppe faktiskt. Ja. Alltså för han var inte en brukare, men han var verkligen en vän till oss. Ja. Alltså det, han dog ju nu för ungefär ett år sedan. Va? Och det var en förlust, verkligen en förlust. Och han var verksamhetsansvarig nere på Maria Beroende Centrum. Ja. Och sen, han var med och startade Subutex-programmet där. Sen så fick han cancer och under sin sista tid ägnade han åt att hjälpa oss i Svenska Brukarföreningen. Sen bara hos oss nere i Globen, så tror jag sen jag kom dit 2007, så har 6 medarbetare dött. Och det har varit alltså människor mellan 24 och 46 år, alltså i blomman av sin ålder. Det är Conny. Det är Jonas Palm. Det är unga Alex som bara var 24 år. Ja, och sen är det... Gud vad hemskt att jag inte kommer ihåg. Jag kommer säkert komma ihåg hans... Lelle tänker du på honom? Nej. Vänta. Jonas, Alex. Men delar någon fler än den där känslan? Hur man reagerar? Ja. Nej, sorry nu. Så du tänkte upp det. Jag har inte tänkt upp mycket. När du säger det så är det ju verkligen så att när det är vänner som man har haft i våra tal som dör av en överdos, så reflekterar inte jag på samma sätt. Nej, som om Nisse Persson, en gammal klasspolare eller något, dör. Tar den mig på ett annat sätt. Men jag tror det är en skyddsmekanism, för annars så skulle man inte liksom orka med att ta alla de här dödsbuden om man inte hade lärt sig på något sätt. Och, eller hur?
för när man tänker på det så är det nästan så att man känner sig kylig, va? Men det, så är det ju inte. Sen är det kanske också tänker på att man inte känner varandra speciellt djupt också, kan det ju vara. Utan man vet vad folk heter. Det tror jag är viktigt, för att trots allt är det svårt att vara riktigt god vän med människor som omtäcker att blod är större den dagen. Ja. Så att, Och där det viktigaste, det är inte vänskapen, men utan det är det man får i sig. Ja. Ja, men vi kan Gunnar sa det då att det var 8 år. Lyssna på Gunnar nu då. Det var 8 år alltså. Vänta, nu lyssnar vi på Gunnar här. Mm. Det var medellivslängden alltså. På, och då var det ju bara heroinister. När då? Men, alltså det här var 88. Och sen, jag menar, nu när allt flödder och det har kommit. Alltså du nämnde det. Ja. Och, men då måste det bli ännu kortare. Liksom. Mm. Ja. Jag tror att medellivslängden för en heroinist är 33,5 år. Ja, du menar åldern kanske? Ja, åldern. Ja, men det här var så aktivt missbruk. Ja, okay. Som alltså, ja. Det var 26-27 för några år sedan. Ja, men då kanske underhållsbehandlingen har fått stiga. Ja. Plus, får jag nämna, plus att de flertalet var, alltså jobbade inom alltså, sjukhusbranschen, läkare, apotekspersonal och så vidare och så vidare. Som gick bort alltså? Eller? Nej, som alltså höll på med missbruket. Ja, ja. Så att vi var ju underkant då. Alltså. Ja. Alltså det fick jag höra från honom, men ja, det, jag litar på vad han sa. Så, ja. Och sen har jag ingenting annat att säga om alla som har gått bort, men det är tragiskt. Rest in peace. Ja. Ja, ska jag säga några ord? Ja, jag har funderat lite grann på det här. Det känns som det faktiskt hör hemma här lite grann. Vi har ju haft mycket kontakt med Sandra Andersson från Borlänge, som startade Dalarnas brukarförening där uppe. Hon höll igång ett år, gjorde underverk där uppe i Dalarna faktiskt. Liksom en tjej med väldigt mycket gå i, men också väldigt mycket problem. I juni, 1 juni, så började hon en anställning hos oss på Hepatit C-projektet. Och hon såg väldigt mycket fram emot det här. Hon är då 31 år, tvåbarnsmamma. Trebarnsmamma? Trebarnsmamma till och med. Och gift med Mats i maj. Allting såg ljust ut. Och det var jätteroligt att få hit henne. Och liksom, hon såg det här, såg verkligen fram emot det här, för att hon inte haft något riktigt arbete tidigare. Mycket problem och ja. I juni var hon hos oss, i mitten av juni. Och då hände det saker. Socialen hade varit och hämtat hennes barn. Så att ja, hon åkte hem sen på kvällen till Mats. Och sen på natten eller på morgonen så försvann hon. Och på den vägen är det. Vi vet inte om hon är död egentligen. Men det känns i hjärtat som hon inte finns längre. Så jag vill nämna henne. Vi saknar henne otroligt mycket. Och är fortfarande väldigt oroliga. Svårt att släppa. Och Bernie nämnde det här lite grann att ja, om man är inne i knarkarsvängen så kanske man har ett annat känsloregister. Och jag har inte varit inne i knarkarsvängen. Det är inte riktigt min värld. Men jag har halkat in här ändå. Jag känner mig otroligt hemma här. Faktiskt. Jag har aldrig upplevt så mycket god värme från människor här. Men vi märkte det, Bernie och jag, att vi reagerade ganska olika. Mm. Väldigt olika. Jag fick panikanfall och jag kunde inte sova på natten och jag grät. Och, fast Bernie hade en annan... Liksom, inte att Bernie är kall, det var inte det, utan väldigt så här matter of fact. Det hade jag lite, ja, det var lite svårt faktiskt. Oj då, pratar jag lågt? Ja, lite högre bara. Okej. Nej, men vi märker det, att vi har lite helt olika känsloregister. Att jag som inte har varit inne i knarkarsvängen, jag tog det här mycket hårdare, eller på ett annat sätt, än vad Bernie gjorde, som var mer av matter of fact, så att säga. Så här ser det ut, så här är det. Men det måste vara jättetufft. Det här är någonting som människor som är i den här svängen lever med hela tiden. Och jag tycker liksom att alla människor som gör det är otroligt starka. Ni är otroligt mycket mer starka än vad ni tror. Så. Jag vill i alla fall komma ihåg Sandra idag. Jag tänker mycket på henne. Den här rosen är till för henne. Jag tänker att vi tänder ljus för hennes safe return. Ja, det tycker jag. Ja, eller hur? Det låter bra. Ja.
Jag ska bara säga några få ord. Ungefär fem veckor sedan så påträffade jag, om man ska säga flickvän eller inte, men i alla fall en tjej som jag hade väldigt starka känslor för, död i min säng efter en överdos. Och jag missade hennes begravning bara för att jag kollapsade på vägen till begravningen. Det var inget drogrelaterat, så att det här är mitt, får bli liksom min stund att säga hej då till henne. Men jag vill också understryka, jag vet inte om det var Berne som sa det, att alla de som vi hedrar och som har dött på grund av narkotikarelaterade dödsfall, att jag kan lova att en väldigt stor del av dem hade kunnat undvikas om de hade fått vård, om de hade fått hjälp. Jag kan säga exempel med den här tjejen som hade blivit vräkt från sin lägenhet, som hade missbruksproblem. Jag kontaktade Piva i Varberg. Hon fick inte komma dit för att hon tillhörde inte det landstinget. Jag ringde till vårdcentralen för att hon skulle bara få någon att prata med. Fick inte ens komma dit. Och hon hade då ett ex i Borås som var ute efter henne. Misshandlade henne, så hon kunde inte återvända dit. Trots det här så kunde hon inte få någon hjälp någonstans ifrån. Och då gick hon till självhjälp. Och den självhjälpen resulterade i hennes död. Och vad jag vill säga är att och vi är inte ensamma om det. Utan jag tror nästan varenda seriös expert i den här frågan skulle hävda att många av dem av våra kamrater som har dött har gjort det helt i onödan. Tack vare att man låter signaler, moral styra framför vad vetenskapen faktiskt säger. Så det är inte narkotikan i sig som dödar, utan det är våra beslutsfattare egentligen som bär ansvaret för många av dem som faktiskt stryker med. Det är i alla fall min bestämda uppfattning. Så att när folk dör på grund av narkotika, så ska inte det användas som ett argument att man ska ha strängare regler för substitutionsbehandling, utan det ska vara ett argument för att det ska bli lättare för människor att få den hjälpen som de förtjänar. Men den här rosen går i alla fall till Isabelle, som jag saknar otroligt mycket. Väldigt mycket. Och det är första gången jag ens pratar om det. För jag har valt att bedöva mina känslor och så, men jag har slutat också med att göra det. Jag har slutat med benzodiazepiner och allting sånt där. Men jag ska inte babbla mer och sådär. Så jag vill bara säga hej då Isabelle och att hon får vila i frid nu. För en gångs skull. Tack. Hej. Jag är här idag för att hedra min före detta fästman och min dotters pappa. Han startade sitt liv ganska tufft, blev utslängd av sin styvfar som 15-åring. Kom in på narkotika därför att han dövade sin hunger. Han hade ingen ens pengar till mat. Bodde på gatan. När jag träffade honom var han i över 20-årsåldern och sökte faktiskt hjälp, försökte få hjälp. Och den hjälpen som jag kan se raserade honom helt. Han fick inte alls, alltså han blev sämre än vad han borde ha blivit. När han kom tillbaka till Stockholm så fick han ännu sämre hjälp av de som borde ha kunnat hjälpa honom. Så han valde som 33-åring lite drygt att ta sitt liv för 40 år sedan. Och min dotter här var då för liten för att vara med på begravningen, så det kändes skönt för mig att kunna gå hit och göra någonting. Tack. Ja, jag kan säga. Jag var som 2 år då, så jag har ju inga som helst minnen av min pappa. Och som sagt, jag var för liten för att vara med på begravningen, så det känns lite som en
jag ett tillfälle att få säga farväl till den pappa jag aldrig fick lära känna. Och jag har väl saknat det hela mitt liv. Att jag aldrig fick lära känna pappa. Jag har ett kort på honom ungefär. Det är vad jag har haft. Och jag visste inte att han var missbrukare förrän jag var ganska vuxen. Så att jag kom till Klara och började jobba som volontär och var där i 2,5 år innan jag fick reda på det. Det är lite märkligt att jag jobbade liksom på plattan med Klara och sociala arbete där i 2,5 år innan jag visste om det. Det tycker jag, det är ganska starkt för mig. Ni karma. Ja. Förlåt, vem är det som är diakon? Sa du? Det är de som har varit alla år. Nej, det är, det är du. Nej, det är Inga du tänker på. Ja. Ja. Men hon har betytt väldigt mycket för mig. Och sen så berättade jag för en av mina närmsta vänner att jag skulle hit. Så, och hennes bror, han söp ihjäl sig. Så hon ville att jag skulle ta med mig en blomma för honom också. Så därför har jag en blomma både för min pappa Benny och för Robert. Så jag har ju en, faktiskt en av mina gamla pojkvänner då som jag fick reda på för ett halvår sedan, att han hade gått bort i sviten av sin hepatit C. Det plågar mig verkligen att inte jag kunde vara med på hans begravning, för att han var en sån här väldigt ensam person. Och det känns hemskt att tänka på liksom att kanske hans mamma och hans syster satt i en tom kyrka och att det inte kom några kompisar. Jag hade gärna velat varit med och visa att vi var fler som saknade honom, men lägger en ros här för Ecki. Jag ser något. Ett av mina förskräckligaste minnen är, det spelar ingen roll vilken det var en mångårig narkoman som fick metadon och HIV. Och när jag var och besökte honom sista dagen han dog på sjukhuset, så låg det ett huvud på kudden och såg ut som en säng där det inte fanns någon under. Alltså det var bara platt. Alltså, ja, det är en konsekvens av den här vanliga spiritualiteten. Samtidigt så kan jag säga så här, jag vill citera Nelson Mandela när han säger så här: människorna är inte så rädda för sin svaghet som för sin oerhörda styrka. Och jag håller med att det är fruktansvärt när folk säger att de inte får hjälp och så vidare. Men i desperation kan man faktiskt också ta saken i egna händer. Jag var väl en av de svårare missbrukarna i Stockholm än de, med tanke på de mängder jag satt i mig. Jag har aldrig haft någon vård. Och jag slutade med droger samtidigt som jag stod helt på metadonbehandlingens sida. Även om jag slutade med metadon och heroin och alla opiater och fludder och allting sånt där. Men jag menar, någonstans så tror jag att vi har en styrka som gör att vi kan sluta mitt bland skjutande heroinister om vi verkligen vill det. Jag kan säga att jag skulle kunna sitta i Dublin till ett hav av skjutande heroinister och tänka bara, nej, det här är bara till. För det är så jag känner. Så då är det inte nödvändigt att gå på en av 12 år och kämpa. Jag behöver inte kämpa alls. Jag är så trött på att döva mig med neråtsack som man gjorde. Och jag har liksom en filosofi som säger så här: om Filippa Reinfeldt kan våga stå upp och helt odrogat skryta med att hon trampar på människor att vara rika och rätt, varför skulle inte vi kunna få presentera oss som de vi är utan drogfilter? Mm. Har vi mindre rätt än hon, är vi mer osympatiska. Men sen är det svårt, för vi är så känsliga så vi tål inte världen. Men å andra sidan är vi orättvisa, för vad ska de människor som inte drogar sig gör någonting åt att det som... Nej, världen är fel på inte människorna. Ja, det var det. Ja, vad bra. Men jag sätter min lilla rosenknopp. Jag har avtillgjort en liten, för det var som sagt bara ett huvud. Ja, och det var en konsekvens av den svenska spritbrytningen. Är du använder någonting? Ja, hej. Jag är Marie. Ja, tack. Ja. Jag är inte så jävla politiskt korrekt och så, men de här sista 1,5-2 månaderna har jag mist. Bland annat Susie Beltnis.
Helen Flink, Tommy Nyström, Lasse Larsson, Resa, Gorgas. Det är 6 stycken och inte ens 2 månader. Det måste till en förändring. Jag har sagt det ända sedan jag träffade Bernie första gången. Det måste till en förändring. Nu får de sluta ta dö på oss. För det är vad man håller på med i beroendecentrum, Stockholm, hela Sverige. Ingen jävla harm reduction. Lägg dig och dö för fan, för det är vad de säger. De skriver ut folk. Ja, vad har de? Ingenting. Varför de skriver ut folk? För att de har symptom på sin sjukdom. Vad fan är det? Jag är skitledsen och jag är jättearg och jag är jättebesviken. Och jag vill så jävla mycket. Och hjälpa andra. Jag har anordnat 3 av dessa begravningar själv. Det känns som jag håller på att gå under själv. Rent känslomässigt. Jag hoppas att dessa jävla politiker som sitter och bestämmer ser på oss nu. Att det får vara nog nu. Jag har nästan inte en enda kompis kvar. Och jag är bland de enda som har hållit mig drogfri. Tack vare metadone. Även om det ger mig massor med andra sjukdomar. Så jag hoppas på en förändring. Och jag hedrar alla våra döda under alla dessa år. Och de är många nu. Om jag säger att jag missar så många på 1,5 månad. Hur många andra missar då? Jag lägger blomman för alla mina vänner. Och jag lägger del av mitt hjärta för dem också. För att de finns hos mig hela tiden. Mm. Kom. Tack. Bra svar. Jag har som en i alla fall. Tack. Ja, det där sammanfattade väl allt vad den här dagen ska handla om. Eller hur? Alltså, det finns inte så mycket mer att säga än att säga en bön. Ja, ja, tack så mycket. Ja. Mitt i den här ofullkomliga världen så finns... Marie, lyssna, hon ber en bön. Mitt i den här ofullkomliga världen så finns det, tror jag, ändå. Jag tror att våra vänner och familj, våra älskade, finns på ett bättre ställe idag. De har det bra. Det är vi som saknar dem. Det är vi som har det jobbigt, inte dem. De har det jättebra nu. Så bra som de aldrig har haft det. Det är min övertygelse. Ja, Gud. Jag tackar dig för att de är hos dig, Herre. Och de har det bra. Och de finns där och väntar på oss den dagen vi kommer dit. Och jag tackar Gud för att du tar hand om dem. Och du tar hand om oss. Hjälp oss i våran nöd och våran sorg, Herre. Och trösta oss.